Tack. Tack. Hör ni oss bra? Hör ni Stefan också? Hej, hej. Vad bra. Hör ni, Stefan och jag tänkte ta med er på en liten tur in. Vi ska helt enkelt följa eleverna på bilden. Vi ska ta rygg på eleverna och kliva in på kunskapsskolan i Gävle, som det där är en bild på. Några av de där eleverna som är på väg in där jobbar förmodligen idag, här och nu, med NO. Kanske fysik, kanske någon spännande laboration i biologi. Vad vi har gjort tillsammans är att vi har gjort det möjligt för de här eleverna och deras lärare att komplettera och förstärka kunskapsskolans material när det gäller NO. Så vi har försett lärarna med NO-serien Spektrum. Men som ni ser på rubriken så är det ju inte bara skolan i Täby vi har försett med de här resurserna, utan det är alla kunskapsskolor. En lite större utmaning. Vi började 2014. Vi har gjort det i tre steg. Och det betyder att nu, för några veckor sedan, när eleverna på alla dessa kunskapsskolor rullade igång, så hade samtliga tillgång till de här tre digitala faktaböckerna i hopvävt med kunskapsskolans kursplanering. Och jag och Stefan, vi satt in till varandra här och tittade på första, andra dragning kanske det var, där vi hörde det där lilla citatet från David Clark. Och vi tittade på varandra. Ja, men vi hade ju faktiskt lite konsensus och vi räckte upp handen. Första delen. Precis. Och när jag började jobba på kunskapsskolan i hösten 2013 så var en av mina idéer att nu bara börja jobba. För vi har ju en portal. Kunskapsskolan har ett koncept, en digitalt pedagogiskt metod som vi använder över hela organisationen. Och huvudsyftet med det är att det ska vara enkelt för våra elever att nå innehållet. Det ska också vara enkelt för lärarna att kunna arbeta i ett och samma system någonstans. Och man kan ju stöta och blöta och fundera på hur man ska lösa saker och ting, men vi bestämde oss för att vi börjar jobba. Och ett problem som vi identifierade var då bland annat att NO-böckerna och det material som vi hade i vår port inte var riktigt, riktigt bra, tyckte många av våra pedagoger. Och då såg vi oss om ut efter andra leverantörer och kom i kontakt med Liber och sa vi skulle vilja börja jobba ihop med er och se om vi kan använda era böcker i vårt system. Och det viktiga var att Libers innehåll ska vara i vårt system. Det är alltså, det är så att vi ska inte flytta in i någon annan system någonstans, utan vi äger vår portal. Och sen som det står också, det ska inte strula. Det ska vara enkelt. För alla våra, många av våra elever och lärare som har haft problem blir lite upprörda. Det var någon som nämnde 365 för ett tag sedan, va? Det hade vi. Och det var väldigt mycket strul. Och vi bytte miljö på 2 veckor till GAFE. Och sen dess har det bara varit en väldigt fin resa. Och vi tog verkligen den här tredje punkten i våran gemensamma konsensus på allvar. Det ska inte vara något strul. Så när vi startade 2014 så bestämde vi oss för att försöka realisera det här i tre steg. Vi börjar lite enklare. Vi försöker nå ytterligare ett steg. Och nu i höstas nå ett steg som innebär att vi förhoppningsvis har gjort det mycket enklare för varje elev och varje lärare. Men Stefan, när vi började jobba tillsammans då så visste inte jag jättemycket om kunskapsskolan. Du måste berätta för alla här lite mer. Vi har ju då en portal som vi har jobbat med sedan starten 15 års jubileum, sedan år 2000. Och det är ju kunskapsporten som vi kallar den för. Det är grund och botten, det börjar som en filsserver. Men det har utökat till någonting mer. Det är idag det digitala navet i hela vår verksamhet. Vi har 29 grundskolor och 7 gymnasieskolor. Och det står 9000 elever, men det är lite fler än 9000 elever. Ungefär 11 000 elever. Och drygt 1100 medarbetare som alla använder samma system, samma portalinloggning. Och
Alltså ni ser, så säger siffrorna också att det är ganska mycket visningar vi har per månad. För vi leder in alla till ett och samma ställe. Man når inte våra system om man inte går in den här vägen. Jag tror det var Helsingborg som nämnde att vi har också stängt av alla andra vägar då. Men för att förklara lite grann vad vårt system syftar till. Det ska vara lust att lära för eleven. Det ska vara enkelt att nå alla mina resurser, alla böcker. Den pedagogiska planeringen ska finnas där. Och för våra lärare så är det så att när man loggar in i vår portal så finns ju också då lektionsplanering, förslag på hur man kan arbeta med tematiskt etc. Så det är en gigantisk plats. Vi har någonstans runt 40 000 dokument in i den här porten. Som då också hela tiden värderas och kvalitetssäkras med jämna mellanrum. Många av våra pedagoger är med och arbetar och reviderar och skickar in då förslag på förändringar. Så vi har en väldigt genomtänkt process där vår port hela tiden är levande. Det som är viktigt också att komma ihåg är att för läraren så ska det här ge en avlastning arbetsmässigt sett. Man ska inte behöva bryta ner läroplanen. Det har vi redan gjort en gång. Det finns en tydlig pedagogisk process genom porten då. Och som organisation så behöver vi också veta att på alla våra skolor, oavsett var någonstans de är, så ska vi vara säkra på att de nationella styrdokumenten och det centrala innehållet täcks. Så att våra elever verkligen får det vi säger att de får. Så det ska vara transparent. Hittar vi bra system och bra exempel som fungerar i Gävle så ska vi kunna med ett enkelt klick flytta det till Krokslet, till en av våra skolor. Det ska vara tillgängligt. Det ska finnas tillgängligt på alla våra plattformar. Någonstans där. Som ni ser, en viktig grej är att det ska spara lärarnas tid. Men någonting som är ännu viktigare, det ska förbättra också för eleven i slutändan. Alltså, att nå våra system, våra pedagogiska böcker. Och de aspekterna som Stefan berättar om tog vi på Liber på fullaste allvar. Och i dialogen kring starten 2014 och vidare så identifierar vi ju flera utmaningar som vi hade framför oss trots att vi hade en första leverans som fungerade. Och vi hade anledning att titta ännu mer på själva loginförfarandet, själva startprocessen när vi som läromedelsföretag skapar en leverans och skickar den till skolorna och ber elever och lärare på olika sätt göra åtgärder. Ni kanske känner igen det kring att registrera en elev, kanske att vissa ämnen ska ha vissa produkter, andra ämnen ska ha andra produkter. Ganska snart så förstod vi att det här måste bli bättre. Startprocessen, tycker Kunskapsskolans personal, måste bli bättre. Så vi har fokuserat på det här och i tre steg då sedan 2014 förbättrat detta. Vi kommer nu helt enkelt visa hur det går till. Och så tar vi förklaringarna vid varje steg. Stefan, vad är det vi ser framför oss? Förut hade vi en startsida som bestod av att en elev måste göra olika val. Och medarbetare var tvungna att göra lite olika val. Var ska jag ta vägen någonstans? Det bestämde vi för något år sedan liksom att nej, men de ska inte behöva välja utan logga in i vårt system. Sen ska systemet berätta och skicka eleven vidare till rätt ställe i var någonstans de befinner sig i sin process. Då. Så det är det här som alla våra medarbetare och alla våra elever och alla våra användare loggar in till. Och givet den här inklickningen så händer saker och ting. I våra databassystem då. Och det har ju de nästa steg att göra med autentisering och aktivering av åtkomst. Och det är här alltså vi befinner oss idag. Så det är den här sidan som de här eleverna i Gävle loggar in på tidigare i morse, kanske just nu eller kanske senare. Det är även förstås lärare. Och när de loggar in här som det enda stället de loggar in på, så har vi med hjälp av lösningen, tänket från Skolfederationen, gemensamt hittat ett sätt att klara autentiseringen med den första registreringen också. Faller råkar vara som så att användare är nya. För det här är en lösning som vi har gjort för alla årskurs 6, 7, 8 och 9. Och det är klart, varje år så kommer en helt ny årsklass. Och därtill kan det komma några nya elever. För du såg ju på siffrorna där att ni ökar. Det tycker vi är bra. Men förutom att vi ska
klara själva autentiseringen, så har vi också nu från i höst att frigjort från lärarna hela processen kring vem ska ha vad. Det sker automatiskt i bakgrunden. Så redan från skolstart, när man har loggat in, vad händer då? Jo, då kommer man in i en kurs. Jag tror du får förklara lite mer, Stefan, vad är det vi ser? För det här är specifik kunskapsskolan. Det här är då en del av vår kurs som då heter Jag 6. Vi har ju tematiska kurser där vi har ämnesintegrerat våra en del kurser. Mest SO och NO-ämnena. Sen har vi också då rena ämnen som matematik och moderna språk som då eleven jobbar stegvis. När en elev då loggar in på porten så befinner han eller hon sig i någon av våra kurser. När de har loggat in då på Jag 6 i det här fallet så finns det x antal uppgifter som ska göras. Det finns lite olika resurser. Resurserna kan vara våra egna, internt producerade. Det kan vara externa, som i det här fallet då Libers då. Och en elev behöver inte veta mycket mer än att nu ska jag läsa lite grann om biologi och klicka då på rätt länk. Och då har man automatiskt åtkomst till boken då. Och vi har gjort det alltså möjligt för Kunskapsskolans pedagoger att vid tillfällen då man tycker att det är bra att lotsa eleverna till en hel bok för att söka och leta själva, då kan man göra det via länkar. Men vi har också gjort det möjligt att för pedagogerna att hjälpa eleverna att just nu så kanske inte det är sökandet som är i fokus, utan just nu så är det att hjälpa dem att ta del av förklaringar och begrepp. Då leder vi dem direkt in till ett avsnitt i Spektrumserien. Så vi har alltså tillsammans skapat en mappning också mellan Kunskapsskolans kurs och de planeringar som finns i varje kurs och de här digitala faktaböckerna. Och allt det här syftar ju någonstans till att dels förenkla för eleven då att komma till rätt resurs på en gång, men samtidigt så bespara lärarna en massa administrativt arbete. Utan vi har redan gjort planeringen en gång. Sen ska ju varje lärare och varje skola ändå kunna liksom tweaka till och förändra sina. Den möjligheten har de fortfarande. Så med hjälp av tänket och lösningen från Skolfederationen så har vi gemensamt då skapat en möjlighet för framförallt elever att flyta fritt då mellan kursplaneringarna och faktatexter eller en diskussionsuppgift eller vad det nu kan vara. Och dessutom, som jag sa inledningsvis, så slipper man hela, numera från och med höst hela startprocessen. Frågan är, hur går det här till då? Ja, jag vet inte om vi eller jag är rätt person att förklara det när vi är på sån här dag för Skolfederationen. Det här är vårt sätt att lite förenklat försöka beskriva för våra kunder och för oss själva ungefär hur går det till. Nyckeln i den här bilden som i varje fall vi har anammat, det är ju att just titta på vår egen startprocess, nämligen autentiseringen, aktiveringen och åtkomsten. Och sen har vi successivt löst ett steg i taget. Och det är först nu i höst då som både autentisering, aktivering och åtkomst som ni såg sker automatiskt helt enkelt. Så fort eleven kommer till skolan och gör inloggningen. Det här vill vi bara avsluta med. Vad har det här fått för följd helt enkelt? Vad finns det för bra resultat förutom att eleverna lättare kan jobba med materialet? Jo, när vi startade 2014 på våren så var vi tvungna att involvera alla skolor, 29 stycken. Vi var tvungna att involvera alla NO-lärare, över 100 stycken. Och sedan då alla dessa elever som är mer än 9000. Men från och med höst nu så har vi helt enkelt bypassat alla lärare och alla skolor och alla NO-lärare på de skolorna. Därför att med hjälp av vår IT-avdelning och Kunskapsskolans IT-avdelning så sitter lösningen på plats från dag ett. That's it. Mycket spännande. Tack. Tack. Har vi en kort fråga medan det att vi byter talare? Någon som vill ställa en... Vi kommer ha en panel här efter som jag ber att komma tillbaka till då. Men är det någon som vill ställa en fråga just nu? Under det att vi väntar på nästa. Jag förstod inte riktigt volymerna. Vad pratar ni om här? Hur många elever är igång nu via den här lösningen? Är det samtliga elever eller är det något pilot? Det är samtliga elever. Årskurs 6, 7, 8 och 9 på samtliga skolor. Och det är sedan den här terminen nu då som...
ni har gått igång samtliga elever? Eller? Det var även samtliga elever förra höstterminen, okay. Men då hade vi inte full automatisering, då hade vi halv automatisering, ja. Kan vi säga. Ja, du hade en fråga där. Du nämnde att ni hade ytterligare Elgar kvalitetssäkrat material inne i portalen, förutom det med Libra. Har ni samma struktur när man ska använda dem? Resurserna, eller hur hittar elever rätt bland de här 40 000 dokumenten? Det är pedagogerna som ska hjälpa dem att hitta materialet. Men, okej, men har ni någon tanke på att göra något liknande som ni har med Libra kring de resurserna? Jag förstår inte riktigt frågan. Nej, ni hade ju en tydlig struktur i det här samarbetet med Libra och hur man kunde orientera sig i dokumenten. Men så nämnde du att du hade flera andra resurser som var knutna till Elgar 11. Då kan jag och då undrar jag om det finns någon tanke och har någon struktur kring det också, för att det är en djungel. Men vi har en tanke. Vi har en pedagogikavdelning på Kunskapsskolan som jobbar med att bryta ner läroplanen och kolla mot det centrala innehållet. Och vi har byggt våra kurser och strukturerat upp dem på det sättet. Så det, och där har vi på en del ställen då skapat eget material. Vi har köpt in externa resurser, som i fallet Liber på NO. Så finns det även andra leverantörer kring det här. Vad är det svar på din fråga, Måne? Så lite samma fråga som innan kaffet här. Hur ska man få ett bra användargränssnitt, om jag förstår? Ja. Tusen tack. Tack. Nästa.